här spelet är så jävla kul alltså. Du måste så här skaffa en iPhone. Det är askul det här spelet. Den här boken är skitbra. Vad bra. Hej, vad fan? Va? Men strömavbrott! Jävlar! Vad fan, alltså shit! Ville! Vad fan? Ville! Nej, vad fan var det här? Fan alltså. Shit.